Hej mina kära vänner och välkomna till ännu en flyttvlogg. Som ni kanske kan se så har jag precis vaknat. Idag kommer jag faktiskt få lite hjälp med flyttandet för att mina föräldrar kommer hit. Så de ska hjälpa mig att flytta på lite saker. Och nu så är det så här konstiga grejer kvar. Jag har liksom flyttat över alla flyttlådor som liksom går att stänga och som är liksom fint packade som man kan stapla och liksom sätta in fint i bilen och så. Här är en som klättrar på mitt ben. Så det som är kvar nu är så här flyttlådor som är öppna där det sticker upp saker. Och sen även så här lite udda grejer i vårt hem som liksom behöver flyttas på men som inte är så här stora möbler. Men som man heller inte kan liksom lägga ner i en flyttlåda. Är det du, Selma? Är det du som är en udda sak? Och sen är tanken också att vi ska tömma källaren förutom på möbler för att där står ett skrivbord och sen något annat också. Men det andra tänker jag också att vi ska flytta över till det nya förrådet. Det är så här att min fader fyller år. Så jag och Sebbe har köpt present till honom. Så jag tänkte att jag skulle sätta det direkt här i hallen. Så att han kan se det när de kommer in. Vi var och handlade igår. Så vi köpte praliner på chokladte. Vi köpte faktiskt praliner till oss själva också. Vi testade en igår. Den var skitgod. Men vi köpte en sån här liten ask. Där vi valde ut lite olika sorter. Och sen så vi hittade bästa kortet. Till en cool kille. Och så står det grattis på födelsedagen. Önskar Tova, Sebbe, Selma och Siri. Så får det stå här lite fint. Så det är det första som syns. Detta är spannen som vi har katternas mat i. Så jag tänkte jag ska tvätta den här i duschen. Inflyttningspresent. Mm. Är det en massa? Kort. Ja, välkommen till kaoset. Vad tar man? Nu jävlar har jag fått mitt paket. Det här paketet har varit överallt i hela Sverige typ. Det blev typ så här fel sorterat till något Coop i typ Göteborg. Och sen efter det så blev det skickat till Malmö. Och sen skickades till Helsingborg och sen var det i Malmö igen. Och sen jag skrev faktiskt till H&M:s kundtjänst för att det hade gått jättelång tid. Jag hade inte fått det igår. Och de var jättesnabba och sånt här. Och så kontaktade de Postnord och så skulle de så här skriva till ombudet och så skulle de göra en inventering och se om det fanns. Men det var ju inte på ombudet utan det var i Malmö så de skickade
idag. Och så kom det till ombudet. Och nu när vi var och hämtade hon i affären. Hon är alltid jättetrevlig. Hon bara, jag letade efter ditt paket igår men det var inte här. Men nu har jag fått det. Jag trodde faktiskt aldrig att jag skulle få det här. Jag trodde bara att ja, men det är borta och jag kommer väl få pengarna tillbaka typ. Jag hade tur. Så ska ni få se de här två lindorna som jag har beställt. Gud vad mjölka. Ett grått ljuskott. Det är deras sån här silkblend. Så det var typ bomull. Viss procent bomull. Det borde ju stå. 85% bomull och 15% silk. Så det är verkligen så här jättemjukt och bra kvalitet. Vad tycker du om väldigt bra? Det var inte så god. Nej. Jag gillar inte kokossmaken. Nej, blåbärarna vet du bara. Ja, den är jättegod. Så jag har en i ljusgrå. Och sen så har vi en till. Det är exakt samma som den gråa, bara att den här är vit eller typ lite så här beige egentligen. Och så här basic tröjor, eller linne, som jag kan ha till det mesta. Så himla mjuka och sköna. Alltså jag är så trött. Alltså jag har inte hunnit filma så jättemycket idag för vi, jag och mina föräldrar har ju hållit på här och... Tar massa grejer från lägenheten och vi var jätteduktiga. Vi tömde hela vårt källarförråd. Det enda som är kvar där är tre möbler som ja, men vi kan inte ta det i bilen utan det är som vi får ta med lastbilen sen nästa helg. Så vi tömde hela källarförrådet och körde allt det och satte i vårt nya källarförråd. Lite så här julgran och julpynt och lite såna grejer som vi inte har uppe i lägenheten liksom. Och sen så tog vi alla så här udda grejer här i lägenheten. Det hann vi med idag. Och sen så bjöd Rogos på mat. Mm, så trevligt, trevligt. Det är bra. Jag ska köra lite grejer till lägenheten imorgon. Jag tänkte att jag ska ta typ lite så här, börja ta lite grejer och mat från kylskåpet och lite från frysen och sånt som jag ska köra över. För att imorgon så går vår el igång. Eller den är igång redan men så här att det går på vår elräkning. Så då ska jag koppla in kyl och frys. Så tänkte jag att då så kan börja flytta på maten. För jag har så här tagit fram våra kylväskor och sånt så att det går enkelt att göra. Jag tror nog också att jag ska stanna lite i lägenheten imorgon också och typ så här packa in lite mer saker i skåpen och sånt. Kanske jag försöker organisera lite bättre i köket och så. Nu börjar det kännas på riktigt. För nu börjar det bli lite tomt här. Och nu är det inte så jättelång tid tills det faktiskt alltså, är så att vi flyttar på riktigt. Nästa lördag så flyttar vi på riktigt. Och det blir natten. Vi sover i lägenheten första gången. Så ja, nu blir jag lite lägga på några kol här så att det blir lite mer gjort. Falina från chokolatte. Princess tårta. Den är så fin, man vill inte äta den. Nej. Princess cake. Okej. Skål. Ska se. Oj. Och det smakar typ tårta. Mm. Men det smakar inte så, men lite. Det kommer där i mitten typ. Mm. Men tror du den är god, vad god är det god? Nej, jag gillar nog denna med. Den är pussad. Det måste ha varit svårt. Jag fick katthår i ögat. Och så gick jag och plockade ut linserna. För att det sved. Men så råkade jag få in lite smink i ögat och det sved som fan. Så nu har jag runnit en massa nu så ut såhär. Så det är därför. Men jag tänkte jag ska... Gud vad här var mörkt. Ja, det är väl lika bra att tvätta av det här. Jag har bara smink på ena ögat. För övrigt, min eyeliner var så jävla ful idag. Men min
sån här eyelinerpenna. Alltså det är en sån här som typ ser ut som en tuschpenna så här. Alltså den börjar ta slut så den är lite så här torr. Så det var jättesvårt att måla med den för det kom knappt ut någonting. Så måste man så här trycka ganska mycket. Och då är det väldigt svårt att göra lite tunnare streck. Så råkar jag så här göra den jättetjock på ena sidan. Och ni vet när man ska så här börja jämna till det. Och sen till slut har man så här eyeliner i hela ansiktet. Men så kan det gå. Alltså jag är så trött. Jag tror faktiskt jag ska ta och gå och lägga mig. Och så ska jag försöka sova lite längre imorgon. Sen jag kanske kan sova till 9 i alla fall. Men jag är taggad på måndagen. För jag vill fixa lite i lägenheten. Jag kom ju på det nu också att jag ska ju duscha. Så jag hade ju inte behövt göra det här i vasken. Jag har kunnat tvätta ansiktet i duschen. Det har varit så sjukt varmt idag. Alltså riktigt, riktigt varmt. Det har varit skitnice. För det har varit liksom så här värsta sommardagen. Men det blev ju så himla varmt här. I denna lägenheten. Så när vi har varit här så har vi ju svettat som grisar. Det börjar bli lite svalare nu. Klockan börjar närma sig 10. Så börjar komma in lite sval luft nu. Så att lägenheten kan kyla ner sig lite. Jag tänkte jag skulle ta en kall dusch. Jag har typ ingenting att kolla på. Jag såg färdigt 2 serier. First American Horror Story, den senaste säsongen. Jag såg färdigt den. Den var skitdålig. Jättedålig. Och sen så såg jag färdigt Fallout. Och jag snackade skit om den för ett tag sedan. Men efter typ avsnitt 4 så blev den faktiskt ganska bra. Och jag såg alla avsnitt, såg färdigt allting. Och jag ger den tumme upp. Den var bra. Inte det bästa jag sett, men helt klart värd att se. Men nu är ingenting att kolla på. Så ni får gärna ge mig serieförslag. Frysboxar med saker i frysen. Allt egentligen som jag ska ta med mig. Det som är kvar tänkte jag att jag ska göra mat på veckan som kommer. Och sen så låg det några grejer som vi kan slänga. Typ såhär 3 lökbitar i en påse. Jag bar det här, plus en jävla Ikea-pall från bilen hit. Det här också. Och de där frysboxarna, de är inte så jättebra. De så här, vad heter det? Handtagen ramlar av jättelätt. Så när jag bar dem så ramlade hela handtaget av, så jag tappade allting. Så kom det 2 barn som bara: "Behöver du hjälp?" Jag bara: "Nej, det behövs inte, men tack ändå." Nu ska jag koppla in kylen och frysen. Vad var det nu? Det är ingen så här på- och avknapp i den. Denna antar jag är igång. Ja, spännande. Kör byggnaden här. Även fast den här kylen och frysen typ är lite lägre än våra andra, så jag har fan mer plats i de här än vad det är i våra nuvarande. Jag ska ta tillbaks alla frysboxarna, för jag ska köra hem igen, och så ska jag packa grejer från kylskåpet.
sådär, allt är på sin plats. Det här blir näst sista gången som vi kör hit här och lämnar grejer med bilen. Jag och Sebbe får åka hit här en gång till ikväll, för vi måste så här lämna vår ena nyckel för att vaktmästaren ska komma hit på måndag och fixa någonting i badrummet. Man måste göra någonting grejs med nyckeln, man hänger den i en någon grej. Ja, så jag och Sebbe får göra det senare idag, för jag har bara med mig en nyckel, så jag kan liksom inte lämna den. Men vi behöver handla också, så vi kan göra det i samband med det. Det är så sjukt kvavt idag, jag svettas jättemycket. Det rinner typ svett här längs med mitt ansikte. Jag ska bara sitta här och lugna ner mig lite, för jag... Alltså såhär, varenda gång vi flyttar så uppstår det konflikter. Det känns ganska naturligt. Det är ganska påfrestande att flytta, och jag blir stressad, Sebbe blir stressad. Jag är väldigt lätt irriterad och blir sur för minsta lilla liksom. Sebbe är inte den mest så här organiserade människan, och han är väldigt duktig på att vara i vägen och göra saker mycket svårare än vad de behöver vara. Så jag blev väldigt lätt arg på honom när vi gör såna här saker. Varenda gång vi har flyttat så har vi fan haft riktigt stora bråk där vi har varit väldigt ovänner. Jag vill undvika det denna gången. Det är ganska onödigt. Så jag är lite irriterad. Jag vill ha lite hjälp med att bära de här sakerna. Vad tror ni inte han gör då? Jo, han startar ett CS-game. Och ibland så får man välja sina tillfällen. Och jag känner att jag orkar inte bråka idag. Så jag gav en arg blick. Och sen sa jag inte mer. Så nu ska jag bara så här lugna ner mig, så jag inte är på konflikthumör när jag kommer hem. Jag får se lite vad jag gör när jag kommer hem. Jag behöver packa ihop lite mer saker. Jag tänkte så här, försöka packa ihop så mycket som möjligt. Jag tänkte ta en liten röjning på balkongen, så att alla de sakerna är färdiga. Men sen så tänkte jag också om jag kanske ska ta en liten paus och typ se om Sebbe ville spela lite Valorant med mig. Varför är det här elementet igång? Det känns ju väldigt onödigt. Det här är ju jättevarmt. Alltså jag längtar så mycket till nästa helg när vi faktiskt flyttar in här, så att man så här slipper hålla på och köra fram och tillbaka. Jag vill liksom så här bara vara här nu. Ha alla grejer här samlade och liksom börja kunna packa upp allting ordentligt. Det är ganska så här begränsat med vad jag kan sortera in och sånt här, för eftersom möblerna inte är här, så är det ganska svårt att börja lägga in saker. Men alltså jag tror att det här kommer bli jättebra. Jag tror att det kommer bli väldigt, väldigt fint här. Så himla taggad! Vill du testa en sån här? Kan du göra? Vill du spela rankat? Det spelar ingen roll egentligen. Vi gör det. Ja. Så vilka två är det på pizza? Du ser trött ut, Selma. Vilka? Jag vet inte vad det är för smak kvar. Jag tror vi har saltkola och brynt smör kvar. Brynt smör där, va? Ja. Så ska vi ta saltkola då? Okej. Brynt smör sist. Vi sparar den spännandaste sist. Eller ja, den som nog godast. Skål. Ja, antingen godast eller äckligast ska man ha. Ja, det vet man. Ja. Åh, oh, jävlar vad salt den var. Den smakar som den... Så som en bajsmunne. Mm. Det smakar som en lakritsfudge lite. Mm. Vi bestämde oss för att vi ska handla och lämna nyckeln imorgon istället. Och det är ganska skönt, för jag känner mig väldigt trött. Jag orkar typ inte egentligen. Och typ att det inte är roligt att spela liga om man inte vinner. Så. Fan, jag har fått en nya uppdrag för som 3 dagar. Men man får bara en gång i veckan. Ja, det suger ju. Det är därför det är viktigt att man spelar mycket. Ja. Åka, åka.
Vill du hålla den medan jag kör? Nej. Det vill jag inte. Kan du göra det? Jag tycker nog om att ha i metall. Jag lägger den där. Start. Mycket, mycket. Ska man bara hänga den så där? Var det enda man behövde göra? Okej. Okay. Så då slår man upp den och drar den. Upp den. Ja. Och så han går då så låser han. Och sen så hänger han ner den. Smart. Ja. Tumma lådor. Vad du behöver för det då? Ja, men jag tror nog det. För där är lite så här saker som är lite tunga. Så de står där. Vi tog den här också för vi tänker att det kan vara bra när vi flyttar på lådor. När vi ska bära ner möbler. Jag tänkte ta mig an den här delen av balkongen. Försöka rensa här så mycket som möjligt. Här är ju typ tömt här. Denna delen är helt tömd. Det här ska ju bara flyttas sen. Så där är klart. Men här är ju lite att jobba på. Vi får ju hjälp med flytten på lördag. Och eftersom vi kommer att vara massa personer och sånt här. Och det är egentligen bara jag som är den enda som vet var saker och ting ska stå. Så tänkte jag att jag ska så här skriva lappar. Och sätta på allting. Där det står var det ska ställas. Så blir det liksom lättare. Så typ källare så vet man att det ska ner i förrådet. Jag fick jord över hela mig. Sebbe fick jag bara det och så skulle vi sätta ut jorden med krukorna. Ni säger jag gjorde hela ansiktet. Jag måste tvätta mig. Do not recommend. Fint. Vi ska ta och slänga det sen också. För jag tänkte att alla de där grejerna som är på balkongen nu ska vi sätta i källaren. För att jag ska ju näta in den nya balkongen och då vill inte jag ha massa saker där ute för då kommer jag liksom inte kunna bygga någonting där om det står tusentals grejer. Så jag, ja, vi börjar med att sätta ner allting i källaren så får vi liksom ta upp det senare. Vi har ett jättestort källarförråd så där får ju liksom plats möblerna och alla krukor. Fuck. Jag ska duscha sen också för jag fick fan jord överallt. Men jag ville bara få bort det här för jag vill inte springa runt med jord i ansiktet. Åh, jag fann jord i lungorna. Spottar upp svart slem. Så mysigt. Jag ska bara smörja in mig lite snabbt så jag inte blir så jävla torr. Åh gud, jag har fan jord i näsan. Inte nice. Nu är liksom allt det här uppröjt. Det ska slängas. Den här får tyvärr slängas. Den här som jag byggde för att den är inte gjord för att stå utomhus. Den har liksom så här till och med rutnat sönder på vissa ställen här. Bara på grund av liksom så här lite fukt. Så den kommer vi inte kunna ha på balkongen. Och sen här har vi, ja. Men sånt som ska ner i källaren det här. Och sen det ska slängas. Och sen alla de här grejer. Så jag satt de här fina lapparna så att man vet var det ska ta vägen. Där är vardagsrumsbordet. Det är ju lördag idag. Nu när jag håller på att filma. Och jag tror att
Nästa vlogg som ni ser kommer faktiskt vara nästa lördag när vi flyttar. Så den här veckan mellan lördag och lördag så ska jag få liksom lite jobb gjort med redigering och sånt här. Och sen på kvällarna så har jag tänkt att vi ska ta det sista liksom. Packa ner de sista grejerna, kläderna som är kvar liksom. Alla de här grejerna som vi så här använder dagligen. Få ner allting i flyttlådor och... De möblerna som behövs monteras ner lite. Typ så här, ta bort luckor på vissa skåp. För det är så svårt att bära dem när de är på och så. Vi ska försöka montera ner hyllan lite. Kallaxhyllan. För annars får vi inte ut den lägenheten. Jag ska montera ner lite grejer som så här, är självbygge. Som jag ska återanvända virket och sånt här liksom. Såna grejer ska jag göra. Jag tänkte också börja så här småstäda lite. I morgon efter jag gjort matlådorna. Så tänkte jag att jag ska rengöra spisen och ugnen. Så att det är gjort. Så att när vi flyttstädar så behöver vi bara så här torka av det. Men att vi inte behöver hålla på med så här riktigt grovstädning. Samma sak i duschen. Jag tänkte tömma duschen och så här riktigt skrubba rent den och sånt här. Så att allt... Det är så här jobbiga och städningen liksom är gjort så att vi bara kan fokusera på och så här ta bort lite lättare smuts eller vad man ska säga när vi flyttstädar. Och sen så tänkte jag också att vi ska så här organisera upp det lite bättre och så här sätta lappar på alla grejer var de ska. Till vilket rum de ska bäras in till och så här sätta ut det på ett bra sätt i lägenheten så att det är enkelt att bära ut det. Nästa lördag. Städa lite i köksskåp. Lite sådana saker. Jag har redan tagit några skåp och städat av som jag redan har tömt. Men jag tänkte att jag kan ta några fler. Ta ner de sista gardinerna. Och gardinstängerna och spackla igen. Och så här verkligen ha färdigspacklat allting. Och ha liksom slipat ner det och sånt så att jag bara kan ta och måla veckan efter. Så att det är gjort. Och sen liksom helgen efter vi har flyttat så ska mina föräldrar komma hit igen. Och de ska hjälpa mig att flyttstäda. Och sen den här veckan måste jag också ringa och boka tid för slutbesiktning. Så att vi får tid till det så att vi kan lämna tillbaka nycklarna och sånt. Dock behöver vi göra ett cylinderbyte. Och så har felanmält det och så här, fått bekräftelse på att någon skulle kontakta honom med det. Men vi har inte blivit kontaktade än. Så vi har liksom inte fått någon tid till det. Så jag vet inte riktigt när det liksom har tänkt att det ska bli gjort. Ja, alltså om vi hinner lämna in nyckeln innan dess så tänker jag lite så att det får ju faktiskt vara hyresvärdens egna sak att fixa med. För vi har ju faktiskt försökt att få en tid. Och troligtvis så kommer vi kunna lämna in nycklarna lite tidigare. Vi får se lite när jag får tid. Och om jag ens kan få tag på den här personen. För det har ju liksom inte gått så bra de andra gångerna. Jag tänkte även att jag skulle börja putsa fönstren. För att det är sådana fönster man liksom kan dela på. Så jag behöver så här putsa dem emellan också. För att de är alltså så skitiga där. För det var inte gjort när vi flyttade in i lägenheten här för typ mer än 2 år sedan. Så... Och jag har inte gjort det under tiden vi har bott här. Så det är länge sedan det har blivit gjort. Det är riktigt skitigt. Så det behöver vi också ta och göra. Det är de grejerna som är kvar. Och sen förhoppningsvis så blir slutbesiktningen. Att den går bra liksom. Och det är inga problem att lämna in nycklarna. Och sen så är vi färdiga. Och det ska bli så jävla skönt. Men ja, glöm inte att prenumerera på min kanal. Ifall du inte vill missa flytten. Och ja, allt fixar den nya lägenheten. För det kommer att bli jättekul. Ni andra får ha det jättebra. Så ses vi i nästa video. Hejdå.